Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29. Service med ett leende. Jul på Nöjesfabriken. Julshow och julbord från 498 kronor. Mer info på nöjesfabriken.se. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri. Den 21 oktober mötte Karlstad United arameisk-syrianska IF från Norsborg utanför Stockholm på hemmaplan i Division 1 norra. Det var gratis för publiken att se matchen den här lördagen och 794 personer hade kommit till Tingvalla IP. Karlstad inledde bäst och dominerade första halvleken. Redan efter dryga 5 minuter så kunde Simon Klänge göra 1-0 med det här skottet. Och här får John Stenberg till ett fint inlägg. Det var en grinig match och många varningar delades ut. Här till Karlstads Oskar Lander. Arameisk-syrianska hade inte så många chanser i första halvleken. Här försöker Christian Kosic på långt avstånd. Gästernas vassaste chans står Alexander Varli för här, 22 minuter in i första. Men Mattias Karlsson gör en mycket bra räddning. Och i den 25:e matchminuten hade Karlstad en riktigt fin chans att öka på ledningen. Och Känna Ike skjuter från nära håll. Kort därefter så får Albin Lekiki den här fina möjligheten. Och Ike är framme igen kort därefter när han träffar ribban här. Ja, det var en grinig match som sagt. Här händer någonting mellan John Stenberg och gästernas Mattias Sanchez. Efter situationen så överväger domarna sitt domslut. Och efter en lång stund så utvisas Sanchez i den 43:e minuten. Den efterföljande frisparken för arameisk-syrianska slås fint av Christian Kosic, men den går precis utanför. Och i första halvlekens 46:e minut så händer detta mellan Ivo Vikingöyhage och Oskar Lander. Lander får därmed sitt andra gula kort och blir utvisad. Och det sista som händer i den första halvleken är den här frisparken som läggs av André Jernberg. Strax utanför. Andra halvleken blir lite jämnare mellan lagen. Här är det ett fint inlägg från Bastian Rojas Diaz i den 50:e minuten. Och 5 minuter senare så får gästerna några chanser. Men Karlstads försvar är väl samlat. Kristoffer Tydell slarvar lite med bollen här och gästerna får en gratis möjlighet. Och det här uppspelet är mycket fint från Karlstads sida. Men Stefan Jadnert får inte till något bra avslut när han hinns ikapp av Öyhage. Och närmast mål i den andra halvleken är den här fina möjligheten där Joel Rajalaxo får chansen precis framför mål i den 77:e minuten. Och i den 82:a minuten så får arameisk-syrianska en skottmöjlighet när Christian González prövar lyckan. Det är dock inga problem för Karlstads målvakt Mattias Karlsson.
Matchen slutar 1-0 till Karlstad och ger hemmalaget 3 poäng fram till 36 poäng och en femte plats i tabellen inför de 2 avslutande omgångarna. Ja, en väldigt spännande eller annorlunda match kan jag säga. Vi tycker vi är ganska mycket bättre i första halvlek. Sen så blir det ju en utvisning på arameisk syrianska och direkt efter en otrolig kompensationsutvisning som ju gör att vi spelar 10-10. Och det blir en ganska chans, vad ska man säga, chansartad match tycker jag. Det var svårt att hålla strukturen med en spelare mindre i varje lag. Vi är inte så vana vid att spela på det sättet. Men ja, det var ingen jätte andra halvlek direkt, men vi skapar några lägen att utöka och de har väl något farligt också där. Så att, tycker vi vinner rättvist ändå, men vi kan bättre än så här. Ni hade ju spelet i första halvleken. Vad hände egentligen på de där utvisningarna? Ja, jag tycker vi hade, det blåser en del tror jag inte man märker, men det hjälper ju till. Det lag som hade vind i ryggen fick ju lite med sig där, men nej, vi lyckades inte riktigt få press på dem i andra halvlek och de kunde spela igenom oss lite lätt och då blev vi lite baktunga. Men vi spelade med trebackslinjen, våra yttrar på mittfältet kom ju lite lågt och då är det lättare för dem att flytta upp. Så att, nej, men jag tycker ändå att vi redde ut, det var ju någon inläggslägen som var farliga där, men något friläge första tror jag. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med leende. Jul på Nöjesfabriken, julshow och julbord från 498 kronor, mer info på nöjesfabriken.se och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri.